Varför blomstrar vissa civilisationer och varför går de under? Det här är en fråga som idéhistorikern och författaren Johan Norberg skriver om i Sikt nummer 3. Johan Norberg har rest genom historien för att förstå vad som får samhällen att nå sin guldålder och vad som får dem att tappa fotfästet. Från Aten till Rom, renässansens Italien, Song-dynastins Kina och det medeltida Bagdad visar han att varje blomstrande epok har haft samma drivkrafter. Öppenhet, nyfikenhet och en vilja att låna idéer från andra. Och att varje undergång grundas i samma svagheter. Rädslan, slutenheten, oförmågan att lära nytt. Jag träffade Johan för ett samtal om imitation och innovation, handel, frihet och kreativitet, men också om vår egen tid. Lever vi i en guldålder just nu? Och vad händer om vi slutar tro på framtiden? Det här är Siktpodd med mig, Anders Kraft. Hej Johan. Hej. I den här texten så inleder du med en bild från Aten, civilisationens vagga. Där möts du av tystnad, skräp och lösspringande hundar. Varför fastnade du just i den bilden? Ja, men jag hade ju längtat dit. Jag tänkte vad spännande det måste vara att få komma dit där allting började. Första experimenten med demokrati och filosofi, så att man förväntar sig att se någonting dramatiskt och storslaget. Och det kändes inte riktigt som civilisationens vagga. Det var mer som en övergiven parkeringsplats på de här platserna av Aristoteles skola och folkförsamlingen och sånt. Och det skapade ju en annan typ av starkt intryck hos mig, nämligen hur kunde det gå så här? Efter att det var så storslaget och var universumcentrum egentligen, så försvann det. Vad är det som gör att vissa platser plötsligt blir så otroligt kreativa och varför tar det slut? Så det var lite grann i skräpet och bland lösspringande hundar som du kände att jag vill veta mer om det här med civilisationens uppgång och fall. Ja, det är som någon har uttryckt det är inte monumenten som lär oss historia utan det är ruinerna. Vi ska återkomma till det med undergången. Men först, vad är det som bygger upp civilisationen? Vad är det som skapar det du kallar en guldålder? Ja, en guldålder för min del, vad jag syftar på, är en plats som har upplevt en väldigt kreativ epok med mängder av innovationer på många områden samtidigt. Och det gör att det associerats med konstnärlig kreativitet, med vetenskaplig nyfikenhet, teknisk innovation och ekonomisk tillväxt som gör att de kan skapa en levnadsstandard som i alla fall imponerar väldigt mycket på grannländerna samtidigt, men ofta också senare generationer som tittar tillbaka och tänker att det här var ju dramatiskt. Men då ska man ju också notera, eftersom det är laddat begrepp guldålder, det låter ju underbart. Det var det ju på många sätt, men man måste ju också notera att det var inte guldålder för samtliga i de här civilisationerna. Det är som klassicisten Mary Beard har konstaterat, att när hon talar om romarriket så är det väldigt många som avundas det och tänker att där skulle man ha levt. Ja, det verkar ju toppen. Verkligen. Bara ligga ner och äta vindruvor och precis. Fint väder. Och om man då föreställer sig att man hade varit kejsare eller möjligen senator, någon av några få hundra personer i den här civilisationen. Och det är ju ganska liten sannolikhet jämfört med att vara en fattig bonde eller en slav under den här perioden. Så att man ska ju ändå tänka på det. Regeln i historien har ju ändå varit fattigdom och förtryck. Men det har å andra sidan inte skilt de här civilisationerna från deras grannländer. De hade inte varit förvånade över förtryck och fattigdom. De hade varit förvånade över att de hade lyft sig över det för i alla fall en stor del av befolkningen. Så guldålder rymmer mycket av det som vi då idag skulle också kalla orättvisor och förtryck och allt möjligt. Men det är andra saker. Det är en innovativ miljö. Det är någon typ av utveckling hela tiden. Är det som gör det gemensamt på de här guldåldrarna som du har tittat på? Ja, av ett eller annat skäl så har de alla fått
någon ny självbild. Någon slags känsla av att det vi handlar om, det vi gör här i den här kulturen, det är att vi hela tiden lär oss något nytt. Vi testar något nytt, vi söker oss vidare och kommer vidare. Och det är klart, det ger ju fler modet, hoppet, intresset att experimentera själva. Så då kan man plötsligt se då utveckling på mängder av olika områden. Att man får, som i Aten, inte bara första filosoferna utan första tragedierna och komedierna, dramat uppstår. Men man kan också ha experiment i skulptur, i konst, i arkitektur. Så att det är generellt en nyfikenhet på vad vi kan göra härnäst. Ska vi prata lite om de olika guldåldrarna? Athena till exempel, vad var det för miljö? Ja, miljön den är ju viktig geografiskt för att de är ju mellan gamla stora civilisationer. Det är det gamla egyptiska imperiet, Mesopotamien, fenicierna har byggt ihop hela Medelhavet. Det betyder att de har mängder av inspiration från olika håll. De kan lära sig ett nytt alfabet av fenicierna exempelvis. De kan lära sig de bästa byggmetoderna av egyptierna. Men eftersom de har det från så många håll och också mängder av olika grekiska stadsstater, kanske 1000 olika, så innebär det att de hela tiden ser något nytt, ser något annat. Och då får man ju influenser från andra håll. Man kan också jämföra och inse att det finns andra sätt att göra saker på. Så att om man ska sammanfatta det är imitation och det är innovation som gör dem starka. De imiterar, lär sig någonting nytt från andra ställen, men sen öppnar på något sätt den egna miljön. Det gör man med de demokratiska experimenten i Aten exempelvis. Så att man där får testa sig fram. Fler människor får säga vad de tycker och får testa att experimentera med nya affärsmodeller på sitt vis. Så det är typiskt också för en guldålder. Så innovation, då kommer man ju på idéerna och testar sig fram. Och det är någonting så att säga, utvecklande bara i det. Just det. Imitation, det är ju nästan, jag ska inte säga motsatsen, men det är ju att lite mer luta sig tillbaka eller stjäla eller låna eller kopiera. Japp, och det är just kombinationen som är så viktig. För det är ju svårt att vara innovativ. Alltså handen på hjärtat, hur lätt är det att komma på en helt ny idé? Jag har försökt i decennier, men det är tufft. Men om man kan låna ingredienser av andra idéer från andra ställen och kanske kombinera det på ett nytt sätt, så blir det mycket lättare. Och det är det som gjorde de här kulturerna som jag skriver om speciella. Att de öste in nya influenser från handelsmän, från migranter, missionärer och andra från olika håll som gav dem mer att arbeta med. Har man många ingredienser i köket, då blir det också lättare att kombinera dem på ett nytt sätt så att man får till en ny kreativ, innovativ idé. I alla fall om man ger vissa frihetsgrader till kökspersonalen. Hur viktig var geografin? För du pratar om, det är ändå viss spridning på det här. Även om de verkar ha haft ett skönare klimat än vi. Ja, alltså geografin inser man ganska snabbt inte jätteviktig för om det blir en var guldåldrar uppträder. För det kan vara i Mellanöstern, det har varit i en nordvästlig europeisk periferi som den Nederländska republiken på 1600-talet. Den ska vara med också där. Kan vara hela vägen borta i Kina, utan det som det handlar om är snarare om vad gör man av sin geografi och med de resurser man har? Och en sak som då förenar dem är ju att de knyter ihop större regioner. Antingen på ett mer imperialistiskt vis som romarna eller som abbasidierna, så att man lägger under sig stora landområden. Det ger inte en guldålder i sig. Men om man då öppnar upp där för handel, för rörlighet, för en gemensam lag så att människor kan röra sig, handla, söka sig till de bästa trakterna, då kan det hända. Eller så, för den delen som Aten eller Nederländska republiken, att även om man råkar vara en liten del av världen så öppnar man upp för handel globalt, vilket gör att man plötsligt får tillgång till talang, till andras hjärnor och till andras varor och produkter. Sådana exempel på det här vi pratar om, innovation och imitation. Något bra exempel från någon av de här guldåldrarna. Jag kastar mig fritt ut nu bland tusentals år av någon bra imitation som gjorde att en civilisation i sig då fick blomstra eller utvecklas.
Vi kan ju ta renässansen och renässansens Italien, 1300-tal, 1400-tal, när plötsligt Europa blir något att räkna med igen efter en lång medeltid då det har funnits försök men det har inte hänt så mycket. Så har vi plötsligt en explosion i vissa italienska handelsstäder, att man utvecklar samtidigt en modernare form av finansiell ekonomi och nya kapitalistiska metoder från bokföring till risktagande, hur man bygger ihop handelsbolag för att utforska resten av världen och en konstnärlig kreativitet. Och var kommer då allt det här ifrån? Hur kommer man plötsligt på det här efter att ha suttit i 500 år och inte fått så mycket? Det med plötsligt, vad är det för tidsaspekt? Det var inte över en natt det blev så här heller. Nej, det är sant. Men det är ändå under 100 års tid så kan man se att i städer som Venedig, som Florens, så går man plötsligt från att ha tänkt på att ingenting har hänt här sedan romarriket. Det var verkligen så man talade om det, att hur ska vi någonsin kunna komma tillbaka till längtade tillbaka. Så börjar man plötsligt säga, men vänta, nu håller det på att hända nya, spännande, fascinerande saker. Första steget att komma dit var imitation. Det var att man helt enkelt lånade in grejer från de som kunde detta. Och det var framförallt de muslimska köpmännen som hade integrerat Medelhavet som en handelsplats. Och genom att låna allting från siffersystemet, de arabiska siffrorna som då är mycket lättare att använda om man ska hålla på med räknelära jämfört med romerska siffror som är ju hopplösa när man försöker göra detta. Så man helt enkelt ser, det funkar bättre, det lånar vi av bokföringssystemen, olika typer av bolagsformer, risktagande. Allt detta imiterar man från de som man handlar med på andra sidan i de arabiska rikena. Och då fick man fart på den delen av sin civilisation och kultur. Då är det en imitation som gör att man har fler ingredienser, fler saker man kan använda som har visat sig vara ett framgångsrika någon annanstans. Men eftersom också de här renässansstäderna då är ganska fria jämfört med andra delar av Europa. Det är ofta republiker, vilket betyder att det inte är en härskande man som bestämmer allting, utan det är i alla fall en större, bredare köpmannakrets, det är starkare äganderätter, yttrandefriheter. Ja, då börjar de testa de här affärsmodellerna, man kan använda det till andra saker, man kan börja köpa in nya former av konst. De här nya intressanta excentrikerna Michelangelo och Leonardo da Vinci kanske man kan anlita. Ja, just det, de lovande killarna. Göra någon liten fresk eller någon skulptur av David och liknande. Och då får vi ett väldigt innovativt klimat på olika sätt också, där de, inte minst i rivaliteten, just Michelangelo och Leonardo är ju personer som var arga rivaler, lär sig av varandra hela tiden, men Michelangelo klagade på att Leonardo, han var en prokrastinator som aldrig gjorde klart sina verk, han var helt hopplös. Leonardo klagade på att Davids muskulösa skulpturer och män på tavlorna såg inte ut som muskler, såg ut som påsar med valnötter. Och jag tror att båda hade en poäng faktiskt. Men framförallt konkurrensen, rivaliteten sporrade dem till att göra något helt annorlunda, unikt som världen aldrig tidigare skådat och som vi fortfarande beundrar. Det finns ju någonting väldigt fräscht i att inte blockera sig religiöst eller med några andra dogmer, utan då ta intryck, ta inspiration och imitera och utveckla. Det är ju rätt häftigt. Och det är ju faktiskt så, alla våra stora innovationer och våra stora konstverk har kommit till när man tittar på det. Att det är aldrig så att man har fått någonting ur ingenting, utan det är ofta att man har haft två gamla idéer som kombineras på ett nytt sätt i en nytt sammanhang. Då händer det något nytt. Det var väl Hemingway som sa att idéer är som kaniner. Har man bara 2 stycken så kan man börja fortplanta sig väldigt mycket sen. Alltså många saker. Innovation då, alltså uppfinningen, alltså någonting som också inte bara uppfinns utan som också används för utveckling av en civilisation som leder till en civilisations guldålder då. Är det den flygande skytteln som du nämner i texten? Det är det yttersta exemplet, tycker du? Det är väl ett utmärkt exempel berätta om det där. Som är
Egentligen... Det är ingen som vet vad en flygande skyttel är. Inte nu för tiden. Nej, en del vet, men vi tar det i detalj. Det är ett bra sätt i textilindustrin om man ska väva på ett lite snabbare sätt. Det är traditionellt manuellt, men om man vill få lite ordning på det lite snabbare så är det en skyttel som vandrar över och ser till att man snabbare kan få slutresultatet. Och det här var ju viktigt för att göra det till mer rutinartade steg så att man senare kunde automatisera det och se till att det brittiska folket kunde ha flera ombyten kläder därför att det plötsligt blev billigare att ha detta. Men det intressanta när teknikhistoriker tittar på just exemplet med flygande skytteln är att den verkar så förbaskat enkel. Det är en otrolig innovation som betyder så mycket. Men egentligen så behövdes det inga specialkunskaper för att använda den. Och om man tittar på materialet som behövdes så var det bara en liten tråden här som den här lilla träskytten är i. Och sen så skulle man ha 2 stycken små trälådor på varje sida för att fånga den i. Och det leder ju då vissa historiker till att säga, men borde inte det här ha hänt mycket tidigare? Ja, det är nog många som kan tänka så. Det kommer först under den industriella revolutionen, men vilka vävare som helst. Ja, man hade vävt ganska länge innan man kom på den där. Man hade väl gjort det sedan gamla Babylon. Så vilken vävare som helst under 5000 år borde ha kunnat komma på det här bara genom att testa sig fram och experimentera med olika grejer. Men under 5000 år så var det ingen som gjorde det förrän just där. Vad har du fått för svar på det? Vi är väl inte så innovativa som vi hoppas att vi skulle vara vid människosläktet. Utan det verkar finnas någonting som tar emot. Har man hittat ett sätt att göra saker på, få väveriet att fungera eller få ett samhälle att fungera, då håller man sig till det. Särskilt i tidigare epoker när man levde så nära existensminimum och hunger. Så man vill inte testa för riskabla grejer. Nej, för att de flesta risker misslyckas man ju ändå med historiskt sett. Och då är det ju undergången. Så att det var aldrig populärt att vara innovatör. Och man fick hålla sig i skinnet och sitta ner i båten. Så det krävs någonting mer. Det krävs på något vis ett samhällsklimat, en kultur som uppmuntrar till risktagande och innovation för att det ska börja hända. Och då är den industriella revolutionen ett typiskt exempel på det. För då har vi fått den filosofiska upplysningstiden där man uppmuntras till att söka efter någonting nytt. Försök hitta nya empiriska faktum som lär oss något nytt om världen och hitta mönster och experimentera i tekniken och affärsverksamheten. Och under den industriella revolutionen så ser man, här kommer en ångmaskin plötsligt eller nya sätt att skapa hästskor. Då kanske man till och med som vävare tänker, men då kanske jag kan förbättra det här också. Så det behövs någon slags kultur av hopp och optimism. Där har vi rört oss då. Renässansens 1500-tal och sen upplysningen in i 1700-tal och så in i industriella revolutionen. Mm. Är det den tiden som vi fortfarande lever i? Det är den anglosaxiska sfären som du pratar om. Är det den guldåldern? Ja. För vi lever i en guldålder, eller? Det var det jag skulle fråga egentligen. Det tycker jag verkligen. Ja. Då har vi entydigt så. Ja, entydigt så. Då ska jag säga återigen med Mary Beards konstateranden kring att det finns många problem i romarriket. Mm. Ja, det finns många problem i vår värld idag också och många saker som inte är gyllene. Men om man tittar på det stora, hela den breda utvecklingen så den extrema fattigdomen i världen har minskat från ungefär 80% under de senaste 200 åren till 10% idag. Och samtidigt har vi haft en demokratiseringsvåg med fel och brister men som ändå har gjort att människor i genomsnitt lever friare liv än någonsin tidigare, inklusive kvinnor, och det legala slaveriet är avvecklat. Så jämfört med alla de guldåldrar vi tittat på i historien så är det här ändå, med alla dess fel och brister, den mest gyllene hittills. Visste de om förr och vet vi om att, brukar man veta om att man lever i en guldålder? Nej, därför det här är den bästa av världar. Och vad händer då? Solen i moln, va? Alltså, eller... Nej, risken är ju, blir man allt för entusiastisk och tänker att allt är toppen, då kanske man slutar titta på problemen och försöker hitta lösningar på... Då upphör innovationerna. Skulle kunna hända. Men, och det är väl så det ofta är, att vi fastnar i våra problem och tänker på hur vi ska hantera dem. Och därför så låter det alltid
konstigt i de flestas öron att säga att man lever i en guldålder. Därför att hur kan man säga det med alla fel orättvisor som fortfarande finns? Samtidigt finns det ju en risk att är det för mycket av pessimism så kan den bli självuppfyllande och man blir bara deppig och det är ingen idé att testa någonting. Så att i alla fall en kultur av hopp, en kultur av att man kan skapa något nytt. Den känslan av att guldet är en möjlighet på något vis. Guldåldern är en möjlighet. Det är viktigt för att det ska fungera. För att vi skulle kunna prata om våran guldålder, men jag tänkte vi skulle prata om varför de andra har gått under. Mm. Till slut tar de alla slut. Och det är ju inte av ålder, för kulturer har inte något DNA med inprogrammerat bäst före-datum eller något sånt. Utan det är något annat som händer. Och det har ofta att göra naturligtvis med stora kriser av olika slag. Apokalypsens ryttare från krig, naturkatastrofer, undernäring som ofta har orsakats av klimatförändringar av olika slag. Allt sånt spelar sin roll i att skaka om de här stora kulturerna. Men de hämtar sig också ofta från sådana kriser. Därför att städer kan ju återuppbyggas och det är ju sällan man glömmer kunskap som man tidigare har haft. Utan det som verkligen sätter in en nedåtgående spiral för de flesta kulturer, det är något annat. Det är om man förlorar den här mentaliteten av att ständigt förnya sig, lära sig och att innovera på olika sätt. Och det har ofta att göra med kriser i sin tur. Ibland när de här kriserna slog till, när världen såg farligare ut, invasionsarméer eller pandemier eller naturkatastrofer, så uppstod det ibland ett ögonblick när människor sa nej, den här världen är för farlig. Nu gäller det att vi skyddar oss ifrån den, stannar hemma, avbryter handelsförbindelser och kanske allra mest ödesdigert när man slutar tro på den intellektuella öppenheten, toleransen, det här att man kan hela tiden lära sig något nytt och komma på något nytt. Därför att man tror ofta att man söker tryggheten, hittar tryggheten i någon slags ortodoxi. Att nu går vi tillbaka till något ursprungligt, äkta, sant som ska gälla för alla. Och då letar man ofta syndabockar, som när Aten beslutar sig för att avrätta Sokrates, deras största filosof, denna toleranta statsstat plötsligt slår över i den typen av rädsla och då eftersträvan efter någon slags mer ortodoxt förhållningssätt till tillvaron. För det blir ofta självuppfyllande. För att om man då till exempel kapar handelsförbindelser, kapar inflödet av nya idéer och varor och teknik, ja, då förlorar man ju ofta den tekniska kapaciteten, de nya idéerna, den ekonomiska styrkan som kanske hade hjälpt den att klara av då invasionsarméer och återuppbyggnad efter en naturkatastrof. Man söker trygghet i det lilla, man vänder sig inåt. Är det genomgående för de här? Det är så de har kört i diket eller upplösts? Eller? Ja, det är nästan skrämmande hur man ser hur historien rimmar på det viset. Aten tar livet av Sokrates när de börjar bli omskakade, det sena romarriket när man tappar en del ekonomisk kraft, mer av invasionsarméer som hotar, ja, då är det första gången man på allvar börjar att förfölja olika typer av minoriteter. Först hedningar som förföljer kristna, sen kristnas de och så förföljer de hedningar istället och andra former av kristna. Abbasidkalifatet som tidigare hade varit toleransens högborg och bjudit in kristna och judar och alla former av muslimer för att tänka och forska fritt, som plötsligt skapar ett system av statliga skolor där man bara ska repetera en viss sanning att förhålla sig till. Gång på gång ser man att i orostider så det är nästan som om man drabbas av en sån här fight or flight instinkt som vi människor sägs göra när rovdjuren kommer eller banditerna anfaller. Att man slåss eller man gömmer sig. Det är omedelbara instinktiva svaret. Det är nästan som om samhällen gör detsamma. Man slåss och letar efter syndabockar och minoriteter att förfölja eller gömmer sig. Man bygger murar, avbryter handel som många gjorde. Ming-dynastin i Kina som
förbjuder utrikeshandeln fullständigt därför att det skakar om för mycket eller helt enkelt gömmer sig på andra sätt. Det sitter många som hör dig nu, tror jag, och tänker kanske lite grann som jag, och många av dem mycket mer avancerade tankar, men det här är applicerbart på vår tid. Vi känner yttre hot, det händer saker med oss. Vi hade en pandemi för inte så länge sedan. Är det förenklingar jag håller på med nu, eller är det de givna liksom svaren som man kan söka dem bakåt? Det är de här, så här har det gått till och vi hotas av något motsvarande. Det är klart det finns andra element, det finns andra faktorer som är viktiga, mönstren är komplexa, men det här är definitivt en röd tråd genom historien. Redan Thukydides, den antika grekiska historikern, talade om att det fanns två olika mentaliteter. Och det ena är atenarens mentalitet, och det är att ge sig ut oförskräckt i världen för att hela tiden lära sig nytt och skaffa sig någonting nytt. Men det finns också spartanens attityd som är att jag stannar hemma och skyddar det jag redan har. Och man kan skifta mellan de här två polerna som individ och som samhälle beroende på hur världen där ute ser ut. En atenare är inte alltid atenare, utan ibland på den där upptäcktsvärlden så ser det läskigt ut. Och då söker man sig hemåt, och det kan ju finnas goda skäl till det. Men om det leder till att man just förlorar de här handelslänkarna, den intellektuella nyfikenheten, ja, då begränsar man sig själv och blir mer som Sparta, som inte var ett särskilt innovativt grekiskt samhälle. Var befinner vi oss idag? I vår guldålder, med hänsyn tagen till de här olika sakerna som kan påverka oss. Jag tycker att det är väldigt tydligt att vi på ganska kort tid, i alla fall i västvärlden, har rört oss från en atensk mentalitet till en mer spartansk mentalitet. Och det har väl att göra med att vi har upplevt en rad chocker under de senaste 20 åren. Vi har haft stor finanskris, vi har haft en pandemi som stängde hela världen, ständiga krig i Mellanöstern, Putins invasion av Ukraina. Det är precis den typen av chocker som sen dessutom kanaliseras till oss genom sociala medier och nyhetskällor hela tiden, så att vi får en känsla av att världen står och brinner överallt. Det är precis sådana chocker som brukar göra att man då med Thukydides ord söker sig från Aten till Sparta, och det tycker jag finns. Vi har mycket av, oavsett om jag talar med mina vänner och bekanta eller om jag studerar världshändelser, så är vi nog lite mer oroliga och mer benägna att hålla oss hemma idag än vad vi var för 20 år sedan. Kan vi göra någonting? Jag kan ju naivt här försöka tänka, snälla säg något optimistiskt. Jag tycker att det vi lär oss av historien är att det är oförutsägbart. Och det är oförutsägbart delvis därför att det ligger i våra egna händer, detta öde. Det är inte någonting som är förutbestämt, utan det har skiftat förut och det kommer att skifta igen. Och ibland så krävs det inte så oerhört dramatiska händelser åt det ena eller andra hållet för att det ska förändras. Om det i sin tur sprids vidare till kulturen och sätter en annan agenda, en annan mentalitet. Det är ofta en strid mellan olika tolkningar, mellan olika perspektiv. Och det är klart, det är inte alltid så att bara för att en nedåtgående spiral av misstänksamhet har inletts så fortsätter det på den vägen. Utan det finns ju också, det finns inte bara katastrofer i historien, det finns också anastrofer, tror jag att forskarna på området använder det tekniska begreppet, som är plötsliga, oförutsägbara, positiva händelser. Anastrof. Ja, och den tar vi med oss. Det är att någonting faktiskt går bra. Och det har faktiskt hänt i historien. Även när det ser mörkt ut? Även när det ser kämpigt ut? Även när det ser mörkt ut. Och det kan ju vara allt från att en kämpande demokrati som Ukraina faktiskt klarar en invasion mot Ryssland, vem vet, till nya tekniska innovationer som hjälper oss att hantera hälsoproblem som vi tidigare har lidit av, eller att en ekonomi plötsligt lyfter, som i sin tur leder till att en viss opinion börjar tycka att, men vänta,
det är faktiskt möjligt att skapa framsteg. Och att det sen påverkar kulturen, mentaliteten, fler människor till att uppmärksamma det positiva. Och då kanske fler vågar och vi kanske får lite mer företag, lite mer experimentell kulturell upplevelser, lite mer innovationer i tekniken. Och så blir anastrofen självuppfyllande. Det kan hända också. Det låter bra. I sikt nummer 3 skriver Johan Norberg: allt detta ska bli ruiner. Mycket läsvärt. Läs det där. Upptäck känslan av att se på vår egen tid med lite längre perspektiv. Tusen tack Johan för att du var med. Tack så mycket. Och ni som har följt det här var Siktpodd. Vi hörs och ses nästa gång. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.